Och det är samma ärende, nummer fortfarande, ja? Ja, precis. Jo, nu har jag fått upp så att jag vet vad det handlar om. Och du har, du har båda dagars anmälningar där, eller? Jag ringde 6:e och sen ringde jag måndag därefter, ja. Ja, just det. Nej, det jag har uppe nu är K154-0020. Men jag kompletterade ärendet 9:e också. Det var 6:e och 9:e, ja. Ja, precis. Mm. Ja, men det som är det nya nu då, bara för att dubbelkolla. Du vill anmäla att den avlidne Åke Karlsson den 17 juni hävdade att urfolk har rätten till Jordbro gravfältet. Ja. Och han hävdade det i juridiskt syfte. Ja, för att vi ska förvalta den marken och kunna använda träden för att bygga föreningshuset. Ja, jag kan, om du väntar bara, ska jag notera det du säger. Vad sa du efter gravfältet där? Ja. Och han uttryckligen också har uttalat sig, och det syns i video, att tallarna som växer på jordbrografältet som ska fällas ska användas för att bygga urfolksföreningshus. Mm. För det finns inte ett enda urfolksföreningshus i hela Sverige och Europa. Det är förbjudet av Vatikan. Ja. Så det är väldigt, väldigt allvarligt. Och Vatikan har ju assassins och hela... Mm. Men jag tänkte, du sa först där att det gällde motivet till misstanke om mord. Ja, för... Men det här är alltså motivet att han har uttalat... Offentliga uttalande som har publicerats på video... i världen, ja. Om att de här att, tallarna. Och att det var därför att han blev mördad, alltså, är det? Ja, jag misstänker det. För samma dag blev jag nästan överkörd av en stor lastbil där. Vid gravfältet. Ja. De som från Haninge kommun som tar hand om platsen. Och de låtsas som om vi inte finns. Allt vi säger till dem är skrivet till dem. Vi har skrivit till länsstyrelsen också om dessa ärenden. De svarar inte ens. De låtsas som om vi är redan döda. Ja, så ja. Och när var det han avled? Han sägs ha avlidit 31 oktober. Och det stämmer inte heller riktigt, för 30 oktober ringde han oss. Och då, enligt utsagan, borde han varit på sjukhus efter tung operation. Men det kan ju hända att han ville inte prata om operationen, för det tar ju krafter och så. Det är inte uteslutet att han var på sjukhus. Men ändå så var det märkligt att han pratade med oss i 2,5 minut utan att nämna att han är på sjukhus efter en tung operation. Ja, precis. Och vem misstänker du ska ha mördat honom i så fall? Jag misstänker inte någon i vår krets som jag ser, men jag misstänker professionella... antingen är det så att då när vi var på Haninge kommun, vi lämnade in en hel lista med urfolks ämbetsmän som kommer att kontrollera kommunens verksamhet nu, och där framstod ju hans namn. Och då, i våra digitaliseringstider, är det ju mycket bekvämt att bara knappa in då de här människorna, ja, precis, på beställningen, att de är obekväma. Och sen, det som är otroligt misstänksamt också, är att det var ju dagen därefter, efter kommunbesöket. Så han har ju varit manodepressiv. Han har regelbundet checkat in till Sankt Göran av och från. Ja.
Men direkt när han checkar in på Sankt Göran så förs han till Karolinska för aortaoperation. Vilket är väldigt bekväm diagnos för organplockare, för då kan de ju ta rubbet. Ifall de... Men det är alltså en... Så det är sjukhuset som behöver utredas. Vad som hände på sjukhuset på Sankt Göran när han kom in för sin depression. För han är stammis där. Han är där var tredje månad. Så han brukar funka jättebra 2 månader och sen tredje månaden är han deprimerad. Men sen sa du att ni har begärt att obduktion ska utföras. Ja, det måste hinnas att göra. Det kan stå på mitt namn då. Det är du som har begärt det. Ja, det är urfolksföreningen. Det finns fler människor, men jag kan stå som huvudbegäran. Ja, och urfolksföreningen där Östersjö urfolksting. Ja, Östersjö urfolkstinget, ja. Ja, och vad har du för ställning? Där sitter du i styrelsen eller... Jajamän. Vad har du för position i styrelsen? Det är så att styrelsen har utsett rättare sagt, den här föreningen är sammankallad av mig egentligen. Och jag är urfolksdrottning kan man säga. Och jag har krönt urfolkskung som heter Leif den första. Han heter Leif Erlingsson. Jag kan ge dig hans adress. Men, och vi har webbsida. Det finns webbsida på svenska som heter mss.lege.net. Ja, just det. Men då i den här anmälan gällande just det här ärendet, då tar jag bara tillägget att motivet ska ha varit att den avlidna Åke Karlsson hävdar att urfolk har rätten till Jordbro och gravfältet. Och tallarna som det ska byggas urfolksförening av. Det är precis det här att vi har krävt i senaste åren att vi behöver föreningshus. Och de bara bygger moskéer och massa annat. Men vi har inget föreningshus. De har förstört finska föreningshuset också. De har sålt till mormonerna. Och vi har ingenstans att träffas. Och sen tar de och kör traktorer över ett heligt plats. Det här är ju helt otroligt. Ja, men då känner jag mig nöjd med att då har jag den informationen jag behöver. Vad härligt, men har du något besked att ni kan hinna göra den här obduktionen? Eller kommer ni att stoppa den här kremeringen så att det hinns? Nej, det har jag ingen information. Utan jag kommer att skriva in den här kompletteringen i anmälan. Och så har jag ditt mobilnummer ifall polisen behöver nå dig i någon fråga. För det har ju varit mycket, jag vet att ni är överbelastade och det har ju varit väldigt trist. Det är egentligen fjärde personen som dör här runt och inga mord utreds egentligen. Nej. Och andra, tredje mordet var också väldigt märkligt. Ja. Och ingen ringer ens de som vill anmäla saker så... Ja. Så det här, hoppas ni kan lägga någon större krut på det här, för det här är ett nyckelmord som kan stoppa stor organiserad brottslighet som håller på att försöka överta Sverige och massmörda Sveriges medborgare. Ja, men då har jag det jag behöver. Ja. Så får jag önska en fortsatt trevlig dag. Tack så jättemycket att du ringde tillbaka, fantastiskt. Och ha en härlig helg. Ja, men detsamma. Och med gudarna vara med oss. Hej då! Ja, hej.